God morgon på er och välkommen till en ny vlogg. Idag så tänkte jag försöka att vlogga och vi får se hur det går. Jag har lite inplanerat och jag ska ta frukost nu som ni ser och jag är ganska nyvaken. Och jag ser jätteäcklig ut, men jag bryr mig inte för jag ska iväg på massage. Jag kommer att duscha senare i eftermiddag och fixa mig och fräscha till mig lite. Men nu ska jag äta frukost och som ni kan se och som ni kanske såg så blir det 3 Finncrisp med kyckling på lägg, 2 ägg och en tallrik med lite mango, yoghurt och nektarin och persika och lite saft till det. Men nu så ska jag i alla fall käka för snart. Ska jag dra mig mot massagen? Då var jag redo för att dra mig. Solbriller måste med och jag kommer ta bilen för jag ska faktiskt åka och köpa lite ägg efter massagen för det är slut och jag åker och köper det på en butik som heter Visions gårdsbutik här där jag bor. Så ja, ni får helt enkelt följa med nu så går vi mot bilen. Precis parkerat bilen och nu ska vi dra mot massagen och jag kommer inte filma någonting där inne för att jag känner mig inte bekväm med det och ja, bara så att ni vet, men jag kan filma vägen dit och hur det ser ut utanför och när man precis kommer in, så follow me. Massagen färdig och nu tänkte jag gå fram på stan och kika lite. Jag vill hitta något nytt linne. Jag vill helst ha ett gult, men det är svårt att hitta. Sen ska jag kolla på nya skor. För mina är typ sönder allihopa. Som ni kanske har sett så går jag i mina poppatofflor. Inte så snyggt. Så jag ska gå och kolla på Stadium in Sport för jag tror de har rea. Men ni får hänga med så får vi se hur mycket jag filmar. Och hur mycket ni kommer att höra, liksom. Jag är utanför Visions gårdsbutik nu och ska hoppa in och köpa 2 paket ägg. Jag kommer inte filma där inne för att jag kommer inte kunna bära både paket, 2 paket med ägg och kameran. Eftersom jag filmar med min systemkamera. Och ja, vi ses när jag kommer hem och då berättar jag lite mer vad som händer idag. Nu är jag hemma igen och det är så jävla varmt ute. Det är typ 24 grader redan och klockan är typ 11:30. Och i min lägenhet är det också sjukt varmt för jag har inte kunnat ha öppet fönstren för att de har tvättat huset. Men det är typ 25 grader här inne så det är fett varmt. Och jag har bara en fläkt och den står i sovrummet. Så jag ska se om jag kan åka och köpa en till idag. Men nu har jag så jävla ont i huvudet. Så jag behöver dricka hela vatten. Så jag tänkte vila lite och sen måste jag städa. Inte lika kul, men så här ser skorna ut jag har köpt. Så här ser de ut, de är vita, ett par liksom typ träningsskor-ish. Jag har såna här svarta med lite vitt på när jag tränar. Så nu ska jag se om jag ska byta till de här och ha inne och de svarta ute.
För mina Adidas-skor jag har nu, de har verkligen gått sönder. Så de här blev det, och de var på rea på Stadium. Och de vita kostade 149 kronor. Sen fanns det några som var typ lite ljusblå. Också jättefina, men nej, jag vet inte. Men de kostade 299, så de här köpte jag för de är sjukt sköna. Verkligen, kan rekommendera. Men nu så ska jag hämta lite och dricka, vila lite i soffan och sen ta tag i städningen. Och höra lite med min kompis, för vi ska träffas idag. För här i Lidköping idag så är det sommaren i trädgården, heter det, i våran stadsträdgård. Och då kommer Chris Clafford att uppträda. Och jag vill självklart dit och kolla, och det passar perfekt idag när jag är ledig med. Vilket är nice, nice, nice. Och jag ska träffa min kompis och sambo och mitt fadderbarn, lilla Molly, som ni säkert har sett på min blogg, ni som följer den. Och följer ni inte den så är den alltid länkad i beskrivningen. Så ja, ska kolla lite med dem med och så. Men ni får ju följa med under min dag och vi får se hur mycket det blir filmat och så. Jag är ju fortfarande inte bekväm med att filma ute bland folk, men ja, jag gör mitt bästa. Men nu blir det lite vila, kolla lite YouTube. Helt enkelt. Nej, jag kollar på hans briller. Ser jag smart ut, eller? 24 Hour Foundation, again, makeup community, again. Let's try this out. All right, so the Becca Ultimate Coverage 24 Hour Foundation just came in. Nu har jag precis dammsugit klart och jag har även hunnit skura golven, vilket behövdes. Nu ska jag äta, för nu är klockan typ 10:02 och jag har förberett lite matlåda. Så idag blir det lite gyllene kyckling och ris med sallad till. Då är det bara att värma maten, och medan jag dammsög så kollade jag på JLCs, kollade, va? Jag lyssnade på JLCs podd och det är så jävla bra. Så har ni inte lyssnat på deras podd, de startade förra veckan, så då gjorde de ett startavsnitt. Och sen så ja, gjorde de ett avsnitt som de släppte idag, och det var så jävla bra. Jag älskar dem, de är så otroligt sköna och jag vet inte ens vart de får allt ifrån. Men så det är ett tips, lyssna på JLC. Nu har vi ett dilemma, jag vet inte vad jag ska ha på mig. Och det är alltid så. Jag funderar på, oj, min höft, att ha kjol på mig. En svart kjol från Gina, jättegammal. Men det är så himla varmt ute. Och så är jag sugen på att ha klänning. Men jag har typ bara svarta klänningar eller vita. Jag vill inte ha så här fina klänningar har jag. Jag vill ha något som är snyggt, stilrent och lite vardagsaktigt. Men jag vill inte känna mig för uppklädd, men jag vet inte vad jag ska ha till. Jag har inga kläder. Det kan vara snyggt med ett linne till. Det är lite svårt med nu. Ja. Det här ser ut i min garderob. Där uppe ligger sovkläder och BHR, och det är ganska fint, men där uppe såg jag nu så ganska rörigt ut i kameran, men I don't care. Men vi testar med det här linnet till då. Sen är det ju det att jag har ingen kroppsspegel eller helspegel, utan jag har bara min sminkspegel, så jag vet inte riktigt hur det ser ut. Det är därför jag oftast inte kan visa vad jag har på mig. Oftast så filmar jag ju själv, så då är det också svårt. Nu ska jag ta av er från stativet här. Ska vi gå och kika.
Det här linnet köpte jag förresten igår på H&M. Igår? Förrgår var det nog. På H&M i alla fall. Mintgrönt. Passar min solbränna. Och hör ni något som låter så är det för att de har börjat att tvätta huset här utanför precis. Men jag måste bara ta bort lite grejer här först. Nu får ni ignorera det som jag har på bordet. Men så här ser det ut med linnet. Jag vet inte vad jag tycker, som det är så här, shit. Lilla Fifi kanske finns. Men ja, det är svårt för er med att bestämma eftersom att den här vloggen kommer upp efter. Men jo, kanske. Nu är jag i stort sett färdig. Jag vet inte om jag ska lägga på lite highlighter kanske. Fransarna. Förresten så var jag och gjorde sån här lash lift och fixade mina ögonbryn i måndags och jag är faktiskt riktigt nöjd. Fransarna. Det blir inte precis som de här som är på Facebook. Nu vill inte min kamera fokusera. Men jag har en fin böj och så färgade hon ju dem. Och jag tycker det blir riktigt bra. Jag ser ändå så lite sommarfräsch ut. Alltså var det med min kamera idag. Fokusera. Tack. Och ja, nu väntar jag bara på att min kompis ska höra av sig att hon är på väg in till stan. Och förresten, jag var ju inne på Vermoda. Jag tror jag filmade 2 klipp när jag testade olika kläder. Och jag är fett sugen på båda. Både klänningen, den gula och de svarta byxorna. Och så var det en body jag hade på mig under. Men jag vet inte, det är så svårt. Men jag tyckte det var riktigt snyggt på mig faktiskt. Och jag har lite svårt att hitta kläder som sitter bra. Och som jag tycker är snygga. Men ja, jag får kolla lite. Kanske beställer på nätet. Bodden skulle jag egentligen vilja ha i en annan färg kanske. Eller byxorna. Ja, jag vet inte. Jag får kolla om det finns i andra färger. För i butiken här där jag bor så fanns det inte i någon annan färg. Men kanske på nätet. Vem vet. Nu ska jag sluta och babbla. Det är jättekonstigt. När jag har framme kameran, är hemma så kan jag babbla hur mycket som helst. Men inte offentligt. Är det någon som har tips på hur man kan bli bättre på att filma eller liksom vlogga offentligt? Så får ni jättegärna kommentera för jag vill ha tips på det. För jag vill bli bättre och jag går ju snart på semester med. Så då har jag tänkt att vlogga. Och då vill jag ju såklart vlogga när jag hittar på saker. Men ja, kommentera jättegärna tips på vad som kan hjälpa mig att bli bättre på att vlogga mer offentligt. Men nu väntar vi, jag ska vänta och så hörs vi sen. Jag är hemma igen och det blev inte så mycket filmande för jag kände att jag ville inte filma när jag var med min kompis och hennes sambo och massa andra. Så ja, vi får väl se hur den här vloggen blir. Nu måste jag gå på toa för jag är jättekissnödig och vi har precis kommit hem och sett Chris uppträda. Och nu ska vi dra till campingen och bada lite och köta lite skit. Men jag tar inte med kameran dit utan ni vill stanna hemma. Så jag hoppas ni har tyckt om den här vloggen. Hur den än har blivit. Så hörs vi snart igen. Bye bye.